med Zakaria Bakalinade i den allmänna delen och åklagaren får inleda. Lite tystnad, tack. Nu ska vi se, nu hör du. Då Zakaria, då tänkte jag att vi skulle börja med att du bara får väldigt kort beskriva när du kom till Sverige och varför du kom till Sverige. För du hade tidigare bott någon annanstans. När kom jag till Sverige? Jag kom i 2014. 2014. Mm. Och då kom du från vilket land? Marocko. Marocko. Mm. Och fanns det något speciellt skäl att du kom just till Sverige? Speciellt som... Ja, typ att du hade ett jobb som väntade. Någon som... Vad var orsaken till att du valde att komma till Sverige? Jag var gift alltså. Du var gift? Ja. Vid den tidpunkten? Vad sa du? Vid den, då var du gift. Förlåt, hade kom som ett år. Ja. Ja, okej. Är du gift fortfarande? Nej. Nej, men då var du gift. Ja, så då kom du till Sverige. Och innan du kom till Sverige, vad hade du gjort då? Vad hade du arbetat med? Jag har arbetat på ett växlingskontor också. På ett växlingskontor? Mm. I Marocko? I Marocko, ja. Mm. Och så kom du till Sverige. Visste du vad du skulle jobba med när du kom till Sverige? Nej. Det visste du inte? Nej. Och vad började du arbeta med? Jag började precis alltså, i World Exchange. Du började på World Exchange. Så du gjorde det, vilket år började du arbeta där? Jag började som praktikant. Alltså, jag tror jag kommer inte ihåg efter sommaren 2014 eller 2015 som praktikant. Ja. Och sedan fick du en fast anställning? Yes, jag fick den, men jag kommer inte ihåg datum exakt. Nej, men typ 2014 på slutet av året, eller? Nej. Alltså, jag var praktikant. Jag kommer inte ihåg alltså, 6 månader och sen 6 månader. Eftersom jag gjorde ett operation alltså, 2015. Ja. För diskbråck. Alltså, sen jag har inte arbetat. Och sen började jag igen. Ja. Mm. Okej, okay. Så fast anställning fick du vilket år ungefär? Det kan vara 2016, 2015. Mm. Jag tror det, ja. Någonting sånt. Ja, någonting. Okej, och dina huvudsakliga arbetsuppgifter, och då tänker jag under den period som är intressant just nu, och det är 2019, 2020. Vad bestod de i? Mina arbetsuppgifter? Mm. Alltså, det var städa kontoret, transportera pengar till Tavex, växla pengar, överföra pengar till andra länder. Räkna pengar på mitt arbetsplats. Mm. Och allt det där kommer vi återkomma till. Ja. Du fick anställning hos Adel. Kände du Adel sen tidigare? Ja, han är min kusin. Han är din kusin, precis som han beskriver. Ja. Hade ni haft en nära kontakt, du och Adel, innan du började arbeta hos honom? Adel, alltså, han var som min större bror alltså, när jag var liten. Ah, så jag hade en stor respekt för honom. Så ni lärde känna varandra i... Marocko, du umgicks med Adel i Marocko. Okej. Så det är en person som står dig nära? Ja. Mm. Du beskriver honom som storebror. Ja, jag har en respekt som storebror. Ja, du har respekt för honom som storebror. Okej. Så att under den här perioden så har du gjort alla möjliga typer av arbetsuppgifter som hör till ett växlingskontor. Bara för att man ska sätta det. Vilken kassa är det du har haft, Zakarias? Om Maribel sa alltså kassa 2, jag tror alltså det var kassa 3, så jag blandar, jag kommer inte ihåg om kassa 2 eller kassa 3. Mm. Men, jag påstår också att du har kassa 3 och Maribel har kassa 2. Mm. Okej, under de här åren då som har gått sedan du började 2014, kan du beskriva hur din relation med Adel ser ut? Hur? Alltså, jag förstår den relationen... Är ni nära varandra fortfarande? Umgås ni mycket privat? Eller är det arbetet? Nej, alltså, vi brukade ofta träffas bara i arbetet. Mm. Alltså, vi brukar inte så gå fika tillsammans eller någonting. Nej. Inget sånt? Nej. Så, bara när vi träffas kanske med familjen och sådär. Okej. Okay. Så ni har familjesammankomster också? Ja. Yeah. Mm. Okej. Okay. Och vad har du fått i lön? Per månad? Alltså, jag fick alltså mellan 17 ungefär, alltså nästan 17 000 ungefär. Pratar vi netto eller brutto då? Efterskatt. Efterskatt. Ja. Mm. Och har det legat ungefär på samma nivå 2019-2020? Jag tror det, ja. Mm. Du har inte fått någon lönehöjning?
Vad sa du? Du har inte fått någon lönehöjning? Nej, nej, nej. Det var nästan samma. Mm. 17 ungefär. Mm. Okej, okay. Har du fått några extra pengar från adel? Vi kan kalla det för svartlön, lön under bordet. Nej, jag fick inte det. Inget sånt? Nej, alltså en gång jag kommer ihåg, alltså, den 2014 tror jag. Ja. När jag skulle åka till Marocko, jag var bara praktikant, jag fick från dem alltså 100 euro eller 200 euro för att åka. Alltså, eftersom jag hade inga pengar nästan, mm. alltså bara, jag var praktikant. Den som jag fick. Okej, okay. Men ingenting annat har du fått? Nej, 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 jag fick ingenting. Okej. Okay. Du, om du skulle beskriva din relation med Maribel, hur väl känner ni två varandra? Jag träffade henne där på kontoret. Mm. Omgås ni någonting privat? Nej, nej. Bara på kontoret. Bara på kontoret. Ja. Okej. Okay. Och hur skulle du beskriva din roll och hennes roll på företaget? Är det någon skillnad på er två? Jag vet inte. Men eftersom, alltså, som ni vet, alltså, min svenska var inte så bra. Så ibland, alltså, när någon kommer och frågar mig efter någonting, alltså jag går direkt till henne eller till Adel. Eftersom, mm. ja, jag förstår att det okay. inte är allt. Så då handlar det om språket. Språket också. Är det några andra stora skillnader mellan dig och Maribel när vi pratar arbetsuppgifter på företaget? Vi kommer gå in mer på det här efter åtalspunkterna 1, efter sakframställan. Men bara sådär allmänt, är det någonting som skiljer just mellan era två roller? Jag vet inte hur ska jag svara, men kanske sen som du sa, alltså, vi kan ta det efter. En gång till, nu hörde inte jag. Vi kan ta det efter, alltså som du sa. Alltså, jag vet inte, vad menar du exakt? Ja, alltså jag menar om man tittar hierarkiskt, är det någon skillnad på dig och på Maribel? Eller ligger ni på ungefär samma nivå? Det kan vara så skillnad eftersom hon har jobbat mer än mig. Ja. Den. Okej. Okay. Så det är skillnaden. Mm. Och ni umgås inte privat. Och har du någon uppfattning om vad Maribel tjänar för någonting per månad? Förlåt? Vet du vad Maribel har i lön per månad? Nej, jag har inte frågat henne. Alltså, vad fick hon? Eller? Nej. Vet du om Maribel får några extra pengar varje månad? Nej, jag visste inte det. Vet du inte det? Nej. Det vet du inte. Nej, jag vet inte. Vi kommer återkomma till det senare i förhandlingen. Okej. Du har ju inte haft en enkro, vad jag känner till. Eller har du haft en enkro? Nej, absolut inte. Nej. Och jag vet inte vad den betyder heller. Nej. Nu kanske du vet efter förundersökningen. Ja, efter att polisen förklarar. Men du, om vi säger så här. Hur har du kommunicerat med, om vi börjar med Adel, om du ska kommunicera med honom över telefon. Hur har du kommunicerat med honom då? Jag brukar alltså, eller han brukar ringa mig via WhatsApp eller Signal. Ja, mm. WhatsApp eller Signal från din telefon. Har du haft en arbetstelefon också? Nej, jag hade bara min mobil. Mm, och det är den vi tog i beslag ifrån dig? Ja, precis. Mm. Okej, okay. Och om du ska kommunicera i arbetet med Maribel, vad använder ni då för kommunikationssätt, du och Maribel? Om WhatsApp. Ni inte är WhatsApp? Ja, WhatsApp. Ja. Mm. Jag tror det. Har ni också använt Signal, du och Maribel? Jag tror inte, nej. Nej? Nej. Mm. Signal, alltså, jag använder så bara jag och Adel, tror jag. Eftersom han sa att alltså, hans WhatsApp funkar inte så bra. Det är därför han sa. Så Signal, den använder du med Adel, och WhatsApp använder du i övrigt? Ja, Adel WhatsApp också. WhatsApp också? Mm. Okej. Okay. Du, Darwish Akraoui. Mm. Berätta om relationen med honom. Känner du honom? Vad ska jag berätta exakt? Alltså? Känner du vad det? Darwish? Ja, jag känner honom. Berätta om, när lärde du känna honom? På kontoret. Han är Adels kompis, som jag vet. Och när, var är vi ungefär tidsmässigt? Vilket år är det? Vilket år? Mm. Hur länge har du känt Darwish? Jag kommer inte, det kan vara 2019 tror jag. Mm. Så sent? Jag tror det, ja. Inte tidigare? Jag kommer inte ihåg. Du kommer inte ihåg? Nej, jag kommer inte. Kallar du Darwish för Darwish eller kallar du honom för någonting annat? Nej, alltså, jag kallar honom Mahmoud och jag visste inte att han hette Darwish till jag fick förundersökningsprotokoll. Mm. Du,
Vi har ju kunnat se att Darvish är väldigt mycket på World Exchange. Vad är orsaken att han är så mycket på World Exchange? Han brukar komma och hälsa efter Adel. Prata med honom. Ibland skjutsade mig till Tavex. Mm. Det kommer vi återkomma till. Att han har skjutsat dig till Tavex vid några tillfällen. Ja, han skjutsade mig till Tavex. Mm. Har han pengar på World Exchange? Den frågan kanske det är han som kan svara på det. Alltså fast nu ställer jag frågan till dig. Alltså, jag kan inte svara, jag vet inte. Jag kan inte svara om han har pengar nu eller jag vet inte. Är det så att Darvish har tillåtits att vara i det här bakre utrymmet, kontorsdelen själv? Jag ska skälla Darvish till خلفه المكتب وحده. Ja. يدخل وحده انت. Ja. Han har kunnat vara ja, där själv. Ja, släppte honom. Mm, så att han har fått vara även bakom liksom. Ja, och väntar på Adel som. Ja. Mm, och väntar på Adel själv. Mm. Okej, okay, och du och Darvish, umgås ni på något sätt privat? Nej, vi umgås inte. Det gör ni inte? Nej. Okej, okay, jag tänker gå igenom några ytterligare namn. Mm. Och det är sådana som har, då, som åklagarsidan menar, bäring mot målet. Och då börjar jag med Robin Mouini. Känner du Robin? Alltså, jag känner inte honom som... Alltså som kompis eller som ni säger. Nej. Till jag fick alltså förundersökning med bilden och namn. Då visste jag vem är Robin. Berätta om det. Berätta om vad du känner till om Robin Mouini utifrån de kontakter du har haft med honom. Nej, jag har ingen kontakt med honom. Nej? Nej, absolut inte. Så, har du sett honom tidigare? Jag har sett honom. Kanske på kontoret. Okej, okay. Vid hur många tillfällen då? Jag kan inte svara, jag kommer inte ihåg. 2, 3, 5, 10... Jag vet inte. Jag har ingen svar på det. Ingen aning alls, Zacharias? Jag har sett honom, yes. Men jag kommer inte ihåg hur många gånger. Nej. Nej. Okej, okay, så du har ingen uppfattning alls? Nej. Men det är mer än en gång? Ja, det kan vara mer än en gång. Mm. Och det är på kontoret du har träffat honom? På kontoret sett honom, ja. Ja. Och när du har träffat honom, vad har han gjort på kontoret då? Förlåt. Vet du vad han har gjort på kontoret? Varför han har varit på kontoret? Som jag vet, prata med Adel eller någonting. Okej, okay, men ni två har ingen privat eller personlig kontakt nej, i övrigt? Nej, jag har inte. Men du har sett honom vid något eller några tillfällen. Okej, okay, om vi går vidare till Hashem Karim. Hashem, ja. Mm. Vi har ju sett bilder på dig och honom vid några tillfällen. Du kan väl berätta om, hur känner du Hashem? Jag känner inte honom som person. Personlig liksom. Nej, du umgås inte med honom. Ja, jag har sett honom på kontoret. Mm. Och jag visste inte att han heter Hashim till jag fick alltså den förundersökningen. Ah, okay. Vad kallar du honom för? Jag kallar honom ingenting. Ingenting? Jag har ingen relation med honom. Nej. Liksom. Ja. Nej. Men du, man kan se att vid något tillfälle så är det du som släpper in honom innan ni har öppnat kontoret. Kanske. Ja, men så är det. Okej. Okay. Ja. För ni öppnade kontoret under coronatider klockan 11, eller hur? Vi öppnade klockan 11. Mm. Och Hashem kommer innan 11 och så släpper du in honom. Aha. Ja. Kan du berätta då hur kommer det sig? Som jag vet, alltså ni har, som jag kollat där, alltså den här skärmen. Mm. En sms mellan Adel och Hashem. Mm. Och han sa att Zakaria släppte mig. Mm. Alltså jag har ingenting med honom. Alltså, han har inte ringt mig eller någonting. Nej. Nej, absolut inte. Det är Adel som sa till mig. Släpp honom. Ah, kanske okay. Han väntar på honom eller någonting. Så att orsaken varför du öppnar dörren och släpper in honom. Det är kanske för att du har haft en kontakt med Adel. Ja, säkert. Ja. Mm. Vet du om det var så i det här fallet? Vet vi när det är i tiden? Mm, jag kan ta fram. Vi kan gå in och titta på det så får titta på bilderna. Och det är från den 24 april. Mm. Och vi ska gå in i tilläggsprotokoll 8A. Och det är Nero vi ska gå in på. Ska vi se. Och då kan man se att Hashem går här utanför.
Och så har han då, som vi påstår, kontakt. Och sen så släpper du in honom. Nu hoppade den här. Och då är klockan 10:39:27. Den 24 april. Mm. Och då tänker jag så här. Hur kommer det sig att du öppnar där för honom? Har du någon uppfattning om det? Uppfattning som... Tasor. Uppfattning. Nej, alltså vem... Jag brukar alltså öppna dörren klockan 11. Mm. Om jag öppnar alltså innan 11, säkert har Adel satt till mig öppna dörren. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Hur många gånger har du träffat på Hashem då? Jag kommer inte ihåg, men jag sett honom på kontoret. Mm. Är det ofta eller är det bara någon enstaka gång? Eller? Jag kan säga bara mer än en gång. Alltså. Men mer än en gång, ah, är det enda du kan säga. Ah, ah. Men jag vet inte hur många gånger. Mm. Och då ser vi att den här gången var det ju. Men är, ja, det, är det någon annan gång utöver det? Det kan vara. Det kan vara han var där på kontoret. Okej. Okay. Har du hört smeknamnet Gordo någon gång? Gordo? Kanske. Eller när alltså jag fick alltså den här förundersökningen. Jag kommer inte ihåg exakt. Men nu alltså jag kan säga att jag sett den här Gordo. Gordo. Mm. Mm. Okej. Okay. Linda Jonsson, är det någon som du har träffat på? Ja, nej, jag kommer inte ihåg. Henne kommer du inte ihåg alls? Nej, jag kommer inte ihåg, nej. Det är ingen minnesbild av henne. Du har kanske sett henne i salen här. Ja, jag har sett henne. Ja. Men jag kommer inte ihåg om jag sett henne på kontoret. Nej. På kontoret, nej. Nej, hon har nog bara varit några enstaka gånger på kontoret. Ja. Roberto då, hur är det med honom? Ja, jag har sett honom. Mm. Och jag visste inte att han heter Roberto till jag fick alltså den... Vad sa du? Jag visste inte att han heter Roberto till jag fick alltså förundersökning. Mm. Vi kan ju se att han har varit ett antal gånger på kontoret. Enligt din uppfattning, hur många gånger har du varit den som släppt in honom på kontoret? Kommer inte ihåg faktiskt. Nej. Men jag har sett honom på kontoret. Ja, men du har ingen uppfattning om det är en gång eller 10 gånger? Nej, ja, ingen uppfattning. Han går ju ganska intensivt, vi kommer ju återkomma till det i åtalspunkterna. Och under april och maj så är han mycket på kontoret. Han var på kontoret flera gånger? Ja, mycket. Okej. Okay. Mm. Men är det någonting du kommer ihåg? Nej, jag kommer inte ihåg. Nej. Och du har inte något smeknamn som du använder mot honom? Nej. Nej. Och vi har ingen relation med honom eller? Nej. Nej. Och du vet inte varför han kommer? Nej. Du har ingen uppfattning om det? Nej, nej. Nej. Hur är det med, det har ju varit en ung man som heter Jonathan Fägerblad. Har du sett honom på kontoret? Jonathan Fägerblad. Nej, jag vet inte vem. Nej, han sitter här också i salen. Han har också varit vid flertal tillfällen inne på kontoret. Men det är ingen som du har någon relation med? Nej. Jag har ingen relation. Jahin Burk då? Nej. Jag har ingen relation med honom. Nej. Har du sett honom tidigare på kontoret? Jag kommer inte ihåg faktiskt. Du kommer inte ihåg det? Nej, jag kommer inte ihåg. Nej. Okej. Okay. Armin Moini då? Är det någon som du kommer ihåg någon? Eller känner eller på något sätt har någon relation med? Jag sett alltså hans bild. Alltså när polisen visade mig hans Absolut. Bild. Ja, innan förundersökningen påbörjades? Nej, jag har ingenting med honom. Du har ingenting med honom? Nej, absolut inte. Nej. Nej. Nero? Nero hörde jag. Ja. Jag har hört alltså Nero. Du har hört Nero? Ja. Men du har inte hört Armin Moini? Nej, jag visste inte att det var Armin Moini som heter Nero. Nej. Och då kommer nästa fråga och det är Tanja. Tanja Gomes. Känner du till henne? Den bilden som ni har visat. Alltså, ja. Mm. Jag har sett henne på kontoret. Mm. Ja. Har du sett henne? Har du varit på Värmdö också? Yes. Mm. Ska du berätta om det?
Ja, som chefen sa till mig, alltså, jag ska ta ett kuvert från kontoret eller någonting, jag kommer inte ihåg exakt. Och sen han sa till mig, Mahmoud kommer och skjutsar dig till Värmdö. Jag visste inte att jag ska träffa alltså, den här tjejen. Han sa, någon kommer resa eller någonting. Ja. Han bad mig för hjälp. Så du tog ett kuvert och sedan så körde Mahmoud, det vill säga Darvers, körde er. Och vart körde ni, vart åkte ni då någonstans? Du sa Värmdö, eller? Vid vilken tidpunkt var det här? När var det här? Det var en lördag efter klockan 4. Mm. Och vad innehöll det här kuvertet? Vad innehöll kuvertet? Jag har inte öppnat. Nej. Du har inte? Nej, nej. Och var någonstans åkte ni? Åkte ni till ett hotell ute på Värmdö eller åkte ni någon annanstans? Nej, Värmdö. Ja, och var på Värmdö? Jag kommer inte ihåg exakt. Alltså det var första gången som jag skulle åka dit. Om jag påstår att det var kanske Fredriksborgs hotell? Det var en hotell här, precis. Okej. Okay. Så där var ni. Och vem var det som lämnade över det här kuvertet till Tanja? Jag tror det var jag. Mm. Jag tror det. Mm. Och hur gick det till? Gick du ur bilen och lämnade kuvertet? Nej, jag gick inte ut från bilen. Nej. Jag var i bilen. Du var i bilen? Yes. Är vi inte återigen inne lite mer på det här? Nej, det är vi faktiskt inte. Nej. Det här är ingen konkret transaktion. Vi har inte den i redovisningsanteckningen. Okej. Okay. Så att då så gjorde ni en körning med pengar till Värmdö. Mm. Är det enda gången du har träffat Tanja på Värmdö? Yes. Okej. Okay. Ja, det var första och sista. Mm. Och sen har du sett henne på kontoret? Yes. Mm. Innan. Innan? Okej. Okay. Vid ett eller vid flera olika tillfällen? Nej, jag tror mer än en gång. Mer än en gång? Jag tror det, ja. Mm. Okej. Okay. Det har diskuterats ett antal andra personer. Och då tänkte jag fråga om du har sett, och det kanske är lika bra att jag visar bild på det. Och då ska vi gå in på tillägg 9, sidan 45. Nu ska vi se. Nej, det är ner jag gick in på. Jag gick in på fel tilläggsprotokoll. Vi ska på huvudförhandlingsprotokollet tillägg 9. Här. Sidan 45. Den här personen, känner du igen honom? Ja, men jag vet inte vad han heter eller... Jatmir Abikar. Okej. Jag tror faktiskt det var du som släppte in honom. Har du sett honom vid en eller vid flera tillfällen? Jag har sett, han sitter på kontoret. Säkert jag har sett honom på kontoret. Mm. Okej. Okay. Och vid ett eller vid flera olika tillfällen? Jag kommer inte ihåg faktiskt. Okej. Okay. Och då ska jag visa dig en sista bild. Sen tänker jag lämna för resten har bäring mot transaktioner. Och då har jag först den bilden. De är lika. Men har du sett honom? Alltså jag har sett alltså, bilder som ni har visat. Han var på kontoret. Mm. Så säkert. Men jag kommer inte ihåg alltså, när jag sett honom. Eller... Jag går in på den här aktuella bilden också som är på sidan. Jag ska bara säga det. 66. Ska se om jag har en lite bättre bild på honom när han kommer ut. Han är nämligen flera gånger inne hos er. Det här med att kunder och kommer och går flera gånger samma sak. Är det vanligt förekommande hos er? Alltså det, om de vill prata med chefen om någonting. Ingen aning. Mm. Okej. Okay. Den här killen har du sett honom flera gånger inne på kontoret? Alltså jag kommer inte ihåg om jag sett honom en gång. Jag kommer inte ihåg. Nej. Okej. Okay. Och det är ingen person som du känner överhuvudtaget. Ordförande, jag nöjer mig med det. Mm. Frågor från advokat. Jag har en fråga i alla fall.
Du har ju berättat om din relation till adel. Ja. Har du någon uppfattning om adel har sysslat med något annat än växlingskontorverksamhet? Om man har haft några andra företag som man har bedrivit? Ja, jag vet att han har flera företag. Som jag, berätta. Ja, han har, vad heter det? Som jag vet, han har den företag för mjölk och ost, choklad. Alltså säljer och köper kläder. Och vad heter det? Supermarknad, alltså som mataffären som man kan säga. Det är som jag vet. Och hur länge har du känt till att han höll på med andra företag än växlingskontor? Det var, det kan vara 2018, 2019. Tack, ingen mer fråga. Varsågod. Någon annan som har fler frågor? Nej. Vi hade sagt sen tidigare att nästa förhör skulle